Hej, Tunedal heter jag. Så det är inte likadant i hela landet. Det visste vi redan. Men det finns områden där vi inte har samma flathet när det gäller brott och asylsökande. Jag ska läsa hans namn för jag tycker att det här är en schysst kille. Steven Gerand heter han. Han är polisområdeschef i Jämtland. Och han har ju naturligtvis munkavel från polisledningen. Det vet vi. Och han kan inte uttrycka sig så rakt som han säkert skulle vilja. Han vet säkert hur det ser ut i hans område och vad som pågår. Han säger så här till Östersundsposten. Steven Gerand. När vi tar emot människor på flykt är det viktigt att tidigt informera om vilka spelregler som finns i Sverige och att kvinnorna omfattas av det. Så säger han. Han får säkert ett rykte här i Stockholms polisen. Alltså, av den här högerextrema Steven Gerand. Ja, vi måste ta hand om honom, få tyst på honom. Högerextremism. Okej, de har haft en hel del fall där uppe. En ökning av sexuellt ofredande och våldtäkter. Och han vet förstås vilka som har gjort det. Okej, men han blir tillrättavisad av ingen mindre än Jerzy Sarnecki. Jag har pratat om honom förut. Professorn på Brottsförebyggande rådet. Han som jag tänker är kanske Sveriges farligaste man. Jag skojar inte om det. Jag menar det. I alla fall när det gäller kvinnors säkerhet. Jerzy, han ser ju inga som helst samband med ökad invandring och sexualbrott. Nej då. Han säger så här. Jerzy Sarnecki. Det är inte polisens jobb att spekulera, säger han. Menar han med det då? Jo, han menar att det är hans jobb att spekulera. Det är hans jobb. Det är bara han. Han är expert. Han är professor. Och en korkad polismästare i Jämtland ska inte uttala sig överhuvudtaget om att det skulle kunna finnas något problem här. Förstår ni? Vilken jävla typ. Ja. Jag tycker så här, vi ska ha en 10-årsgräns för folk som kommer hit. Om de inom 10 år begår några brott, då ska de ut. De ska absolut inte ha något medborgarskap. Jag tycker det. Vad ska de här göra? Som om de hade någon rätt liksom, att komma hit och bryta mot våra lagar och våldta våra kvinnor. Ut med dem. Jag hade ett fall i Strängnäs. Det var en 33-årig kvinna som passerade ett asylboende. Och 2 snubbar tryckte ner henne i ett dike. Som man gör. Du vet. Och sen en av dem höll fast henne medan den andra våldtog henne. Den ena var från Syrien och den andra var från Algeriet. Och sen när de var klara med det så gick de tillbaks till sitt asylboende. Och ja, snuten tog dem. Till slut. Båda 2. Båda fick fängelse. Algerien, alltså åklagaren yrkade på att båda skulle utvisas. Men domstolen tyckte inte att Syrien skulle utvisas. För det var ju alldeles så tufft för den personen att lämna Sverige. Okej. Algerien däremot, efter fängelsestraffet så fick han sticka från Sverige. Ja, varför ska man inte utvisa? Jag fattar inte.
Nåväl. Det ska bli intressant nu när politikerna ska börja ställa krav på EU. Att vi ska få ett bättre koll på gränserna. Att vi inte ska få hela den här massinvandringen som vi har haft under 2015 framförallt. EU-kommissionen är ju egentligen det gänget som bestämmer. Alltså tjänstemännen nere i Bryssel. 25 000 pers. Där har du den riktiga makten. Politikerna har det tufft. De blir ju bortvalda nu. Löfven kommer antagligen försvinna. Merkel också. Och François Hollande och så vidare. Så att, och så kommer det nytt folk. Politiker. Och vi kan inte rösta när det gäller EU-kommissionen förstås. De sitter ju där, tjänstemännen. Och där har du den riktiga makten i EU. Så det kommer ju bli en liten smäll där tror jag. Ifall politikerna börjar kräva, men vi måste få ett tryggare Europa. Om de nu gör det, jag vet inte. Vi ser vad som händer. Det ska bli intressant att följa utvecklingen nu. Det är något på gång. Folket börjar protestera. Och härligt nog så funkar det fortfarande. Lite förvånande, men det är faktiskt faktum. När folk blir medvetna om problemet och börjar säga ifrån med sina röster, då funkar det fortfarande. Det är därför det är så otroligt viktigt att EU försvinner, eller att Sverige lämnar åtminstone. Så att vi får tillbaks den här fulla, totala demokratin i Sverige. Där vi faktiskt kan rösta på de som bestämmer. Vi kan rösta bort dem och vi kan rösta in dem. Och det är det vi ska göra. Det är 2 år kvar till valet. Vi får se om svenska politiker börjar fatta att någonting har hänt. Ja, det ska bli intressant. Jag skulle bli lättad om det var fler politiker som faktiskt insåg att folket har börjat göra sina röster hörda. Och att vi har någonting, det har hänt, medvetenheten om det här problemet har ökat i Sverige. Folk som kommer hit, de vill bosätta sig här och de vill integrera, skaffa sig jobb. Men det finns ett gäng som inte vill det. De vill inte integrera. Och vi måste se till att vi förhindrar dem från att komma hit helt enkelt. De har ingenting här att göra. Vi har haft ett schysst land här. Jag vill att vi ska få tillbaks det. Inte som det var förut. Vi behöver fortfarande invandring. Vi kommer att se förändringar. Men vi vill ha in folk, tycker jag. Jag vill ha in folk som vill lyssna på hur det funkar här. Ja. Så tycker jag. All right. Så nästa val, har de inte fattat, så rösta bort dem. Rösta på något annat. Det är vad vi kan göra. Det är vad vi borde göra. Hej!